Ja, Sune har ju en stora syster som heter Anna. Mm. Hon, i första böckerna så är hon ju med snälla, goda stora syster med några undantag sådär. Mm. Så att, men och vi har ju fått under åren efter de här böckerna gett henne mer kraft och karaktär för att få vara en sån här en självständig individ och inte en stora syster till en huvudrollsperson. Mamma? Ja? Om vi bara ska ta mycket träst som vanligt, då kan vi följa med Martin till deras stuga på Öland istället. Nej, är du? Kommer inte på fråga, för vi ska vara blekast i kvarteret igen. Samma sak som alla andra år, älskling. Alltså mamma, du fattar ju ingenting! Anna har ju då i vår litterära värld utvecklats till att mer komma in i en pubertetsperiod. Ja, hon börjar ju tycka liksom att familjen är ju ganska onödig. De kan ju få med och betala hennes liksom semesterresa, men sen så skulle de egentligen kunna hålla sig på hotellrummet, så skulle hon kunna ha lite semester för sig själv. Ja, så är det. Så att det finns en kul dimension i Anna, att hon faktiskt är en gestalt som tycker att det här med familj är ju någonting som är nödvändigt, ont. Framförallt ont. Ja, skulle man säga. Väldigt ont. Ja, extremt ont. Ja, och hon skulle gärna slippa syskon och framförallt föräldrar och kunna vara på en liten egen semesterresa faktiskt. Helst med sina kompisar. Absolut. Det är en sak som jag måste berätta. Vadå, har du insett att du är en tönt nu eller? Nej, inte det. Vad har du nu förstört? Sune och Anna, de är som syskon är mest. Att de bråkar ibland och håller sams ibland. Men som sagt, Anna, hon har ju varit väldigt intresserad av att rida förut. Men det har... Hon har tappat lite där. Ja. Nu är mer fokus på relation, kan jag säga. Och skolan och sådär. Och dansa tycker hon om att göra. Och hon är mycket på nätet förstås. Som ungdomarna är nu för tiden. Hon vill vara ganska up-to-date och lite uppkopplad med sina kompisar och sådär.